Hej och välkommen till den här genomgången. Det är högskoleprovet 2021, pass 5. Ju mer jag håller på att träna mig på DTK, desto viktigare tyckt det vara att ta en god stund för att tränga in i vad diagrammet föreställer. Och det är utan att titta på frågorna. Jag vill så att säga bli vän med diagrammet. Det här heter arbetsinkomst och anställningsform. Diagrammen är lite komplicerade. Det är vanliga stapeldiagram. Det här handlar om arbetsinkomsterna för de som är tillsvidareanställda och de som är tidsbegränsat anställda, alltså någon form av vikariat. Och informationen den redovisas då först i det översta stapeldiagrammet. Och där är det då arbetare. Och för varje år, till exempel här år 02, har vi då fyra staplar. Där de vänstraste där är för män och de högraste är för kvinnor, alltså kvinnliga arbetare som är tillsvidareanställda eller tillfälligt anställda. Och det finns då en skala på vänstersidan, vilken årsinkomst det har. Går jag ner i diagrammet så hittar jag då nästa staplar. Och det är samma sak egentligen, men den här gången är det tjänstemän. Återigen uppdelat på män och kvinnor och på anställningsform. Och i det tredje diagrammet, där har vi män och kvinnor sammantaget. Men nu så är de uppdelade då i massa åldersgrupper. 20-29 och 30-39 år och så vidare. Men den här gången så gäller det enbart 2007. När jag vill lära känna diagrammet så tittar jag också då på hur staplarna är organiserade. Är det olika skalor? Och tänk, det är det faktiskt här. Vi ser nederdelen av det här diagrammet att det är som ett visst avstånd för varje 50 000 kronor i lön. Och här nere är det ett annat avstånd. Och det gör att man måste hålla tungan verkligen rätt i mun om man ska jämföra de två olika diagrammen med varandra. Så till frågorna. Uppgift 35. I vilken åldersgrupp bland män respektive kvinnor var skillnaden i arbetsinkomst mellan tillsvidareanställda och tidsbegränsat anställda störst år 2007? Då ser jag här att det finns två ålderskategorier för män, 20-29 år, de är med i alternativen A och B, och i alternativen C och D är åldersgruppen 50-64 år. För kvinnor, där har vi då också 20-29 år. Så där då är alternativen A och C och 40-49 år, det är B och D. Åldersgrupper hade vi bara i det understa diagrammet. Var var skillnaden mellan tillsvidareanställda och tidsbegränsade? För män var det vid 20-29 år. Det är ett alternativ. Eller är det för män som är mellan 50 och 64 år? Då tycker jag att jag ser med mitt ögonmått här att den här sträckan är betydligt längre än den här. Så för män är det då 50-64 år. Jag ringar in det sådär. Hur är det då för kvinnor? Är det kvinnor som är 20-29 år? De har jag här. Eller är det för kvinnor som är 40-49 år? De har jag här. Om jag då tittar noga så tycker jag ser här att den här sträckan är längre än sträckan här. Sträckan här borta för 40-49 år är bara lite mer än skalsträck. Och här är det ungefär nästan ganska nära 1,5 skalsträck. Så det är alltså kvinnor mellan 20-29 år som har det största lönespannet. Jag för in de uppgifterna här.
Man kan rita det smartare om man har tillgång till alla bladen samtidigt. Men det har jag inte när jag gör en presentation så här. 50-64 år för män. Och 20-29 år för kvinnor. Då har vi där. Det blir alternativ C som är det rätta svaret. Uppgift 36. I vilken grupp och vilket år noteras den största skillnaden i arbetsinkomst mellan tillsvidareanställda män och tidsbegränsat anställda män? Arbetare 07, tjänstemän 02, 05 och 07. Jag hittar de här uppgifterna i två översatt diagrammet. Jag börjar med det första alternativet, arbetare 07. Det här är arbetare 07. Och jag kan göra finräkningar, men jag börjar med att göra det översiktligt för att kanske tvingas mäta exaktare sen. Skillnaden mellan den här stapeln, som ju då är de tillsvidareanställda männen, och den här stapeln, som är de tillfälligt anställda männen. Den är, kan vi säga, nästan två skalenheter. Lite mindre. Det här är lite mindre än två skalenheter. Så jag minns det. Lite mindre än två skalenheter. Och jag sen nu går här då över till tjänstemannasidan. Så börjar med att notera här då att alternativ A, det är två enheter och så lite grann mindre. Jag tar då mitt alternativ B från frågesidan och det avsåg då år 02 tjänstemän och för övrigt är C 05 och D 07. Jag tittar på skillnaden då för männen här, för 02 tjänstemännen, de här två staplarna. Det är snudd på tre enheter. Så B, skillnaden är då tre enheter och lite mindre. År 05, det är den här skillnaden. Det är väl ganska prick två enheter. Det är i alla fall betydligt mindre än tre enheter. Så det är två enheter. Och alternativ D. Det är väl också ganska prick två enheter. Hur som helst, det var alternativ B, alltså år 02. Som hade den överlägset största skillnaden. Tre enheter här. Och det är i sin tur då ungefär 150 000 kronor. Det innebär att rätt svar det är B. Tjänstemännen år 2002 hade löneskillnader på 150 000 kronor. Uppgift 37. År 2007. Var skillnaden i arbetsinkomst mellan tillsvidareanställda och tidsbegränsat anställda betydligt större bland män än bland kvinnor i alla åldersgrupper utom i en. Vilken då? Och här är alltså då en uppdelning i åldersgrupper och då är det understa diagrammet vi har att titta på. Vi ska alltså jämföra skillnaden i inkomst för varje sån här då åldersgrupp. Män 20-29 med kvinnor 20-29. Jag tar streck för att visa att de ska jämföras. Och likadant parvis för alla andra åldersgrupper. Då tittar vi här först på 20-29. Ja, det är en rejäl skillnad mellan männens inkomst tillsvidareanställda eller tillfälligt anställda. Medan kvinnor har en betydligt mycket mindre skillnad. Så det här är, som det står i frågan, det är betydligt större skillnad bland män än bland kvinnor i den här åldersgruppen. Jag tar nästa åldersgrupp, 30-39. Jag tycker att de här två skillnaderna är inte så väldigt stora. Jag sätter lite kryss där så får vi se hur det blir de andra skillnaderna. 40-49 år.
rejäl skillnad för männen och mycket mindre skillnad bland kvinnorna. Och 50-64 år, ja, då är skillnaden verkligt stor bland männens två anställningsformer och mer beskedlig bland kvinnorna här. Vi har väl hittat svaret. För män 30-39 år och kvinnor 30-39 år så är det ungefär samma löneskillnader om de är tills vidare anställda eller tillfälligt anställda. Så det är 30-39 år som är vårt sökta åldersintervall. Jag för in det på blanketten här. Rätt svar är B, Bertil, 30-39 år. Uppgift 38. I vilken grupp ökar arbetsinkomsten mest? Från 02-07. Och vi har fyra alternativ. Det är manliga arbetare, tillsvidare, tidsbegränsade, eller manliga tjänstemän, tillsvidare eller tidsbegränsade. Det är då de två översta diagrammen som det gäller nu. Det är där vi skiljer på tjänstemän och arbetare. Jag börjar då jobba med manliga arbetare. Sticker under dem där. Hur mycket ökade lönen under de här 5 åren för manliga tillsvidareanställda arbetare? Jag börjar med att titta med mitt öga innan jag börjar mäta. Det kanske inte behöver mätas så mycket. Det ökade från ungefär 250 000 till någonting här borta. Vad är det? Jag säger 240 000. Så på alternativ A, det är då plus 40 ungefär. Alternativ B, det var arbetare, män som var tidsbegränsat anställda. Det är de här svarta staplarna här. Det är på lite kluddigt så jag byter färg här. De tjänar här, tycker jag, ungefär 170 000. De får sin lön öka till här lite under det strecket där. Och det är väl då ungefär 190 000. Så fråga B, den går upp med ungefär 30 000 kronor. Då får jag titta på tjänstemännen. Och nu, för att då hålla det på en sida, så skriver jag upp igen det som vi just kom fram till. Nämligen att A var plus 40 och B, manliga arbetare till, utan fast anställning, upp med plus 30. Då har jag tjänstemännen här. De fast anställda tjänstemännen, de går upp från 350 000, då har vi där, till vad har vi här? Ungefär 380 000 tycker jag. Så manliga tjänstemän går upp med ungefär plus 30 000 kronor. Det är ganska lika värde ovanför. De tillfälligt anställda tjänstemännen, de ökade från, är detta ungefär 210 kanske? Bort hit. Jag för ut det här. Det tycks vara ungefär 270. Det är plus ungefär 60 000. Det är en rejäl ökning. Den är så stor att jag inte behöver hålla på och göra finmätningar. Det var alltså de manliga tjänstemännen som var tillfälligt anställda. De fick den största löneökningen. Jag skriver in svaret här. Det som är David. Tjänstemän med tidsbegränsade anställningar. Tack ska du ha för att du tittade. Det här var väl en uppgift som verkligen belönade den som tog det lugnt och tittade på vad alla stapeldiagrammen egentligen berättade. Hej då, lycka till!